börjar kalla den här mannen Magic Emanuel. Vilken fisk, kolla här alltså. I det här avsnittet kommer du bland annat få se när jag får min största man någonsin och min största gräskamp någonsin. Det är grymt fiske, det är nattfiske, vi växer som land. Vi är spända hela tiden, jag och mig. Fyra fiske till Jönslanki. Det är du. Och det är du som sa. Precis vaknat upp. Och det är något som bara tar stopp här. Alltså den är stor. Om man inte har fastnat i en stock. Det kan han inte ha gjort. Precis har kommit ut och då började larma och riktigt stor en kom på men han körde in i en gräs. Tuva eller något på botten där. Så han blev fri av sig själv. Men så är det ju ibland. Men det är ett hugg i alla fall på morgonen. Det hade vi nog inte igår. Men... och nu checkar vi frukost. Visst, campingfrukost här vid fiskeplatsen. Det blir gott. Ja, det är ju livets efterrätt till jag på att säga. När det inte nappar så får man ju klämma till med lite mat. Måste ju fylla lite. Ja, en grilltallrik till frukost. Jag har något på här. Ja. Och tack. Har vi en på? Jag står och checkar på ytan. Inte tror det kan vara stör. Simmar han bra åt sidan. Ja. Nej, inte det ska. Oj, oj, oj. Sikken gräs is. Jag satt där. Björdalu kan du dra på. Varsom kilo ma? Varsom är deras. Nasi gosti. Våra gäster. Vilken sorts var det? Det är en gräskatt det här. En amur som det heter på polska. Och ni såg säkert hur försiktigt det nappade. Gräskatten här. Nio kilo och längda liter inte men 5 meter, nej men 9 kilo. Första gränskappen för mig också, personbästa för den med. Oh. 9 kilo, han får simma tillbaka här och... Oh. Skönt. Bananen funkar. Jag skulle precis checka en banan, brorsan. Och då hugger den här 9 kilos kappen. Bananer, det är okej när man fiskar. Nu har Magic Mike fått en fisk. Så vi tar en bild när han ska bada med fisken. Se hur det går. Nice catfish! Come on! Magic Mike fishing adventure. Are you ready? Yeah, I'm ready. Woo!
Yeah! I feel good. Ja, nu har det börjat åska och blixtra här. Vi laddar på med spöna och sen får vi sitta lite inne och fäsa i husvagnen. Riktigt stora blixtra och hårda smällar. It's raining, it's crazy, but nothing stops Magic Mike. Här är action i Jaroslav Gittpolen. Här blixtrar och dundrar det och vi får ibland på våra fiskegrejer. Frågan är, när får vi nästa fisk? När kommer nästa blixt? Här pratar vi på rim. Varenda liten sekund. Oh, där fick vi en rätt fin. Stackars de som bor där, jag får säga. Nej, men det avviker från vårt område, de här blixteriet, så det är rätt schysst för oss. Det fattas ju bara att det hugger lite här med. Så. Håll utkik. Där är malen. Pipigt. Malen på här. Väckna mitt i natten. Så mycket har de inte kämpat hittills. Borta i vassen. Fin med. Den är störst. Den är klart störst. En nytt personbästa. Vi får fighta till han tillräckligt 44. Jag kan inte få upp han nu ändå. Här har vi då Emanuel med en mål på kroken, cirka 1,50-1,60 lång. Redig fin mål. Då ska vi ta på oss handska och köra in i gapet och lyfta han. Största hittills. Rätt fet. Hur då nu? 1,62.
1,62. Pratar vi alltså då 24,2 kilo mal, en längd på 1,62. Jag får nog börja kalla den här mannen Magic Emanuel. Vilken fisk, kolla här alltså. Ser ni så långa med mitt huvud här framme? Och några, en bit till, så är jättelång. Och så små ögon, det är rätt häftigt. Så stor kropp med så små ögon. Eller kan vi slå vikten? Slå det, ja, ja, visst kan vi göra det. Ska vara det, inget är väl omöjligt. Nej. Vi har ju ungefär en, vad blir det, en 29 timmar kvar innan vi ska hem. Mm. När vi ska mot båten. 29 timmar kan allt hända. Vi har 2 bete kvar. De säger att det finns en mal på 100 kilo här i alla fall. Det får man väl ändå säga ett litet flodmonster. Den skulle man ju... Eller, ja. Klart man vill ha den. Men det blir ju en väldigt grym fight. Jag får sätta maten i strumpen här. Hugger det precis när de sitter och käkar.